Och jag är där som du byggde. Härligt. Men du, han dog direkt. Ja, han var själv. Han sprang bara fram och tillbaka. Okej. Okay. Vilken jävla... Och en till där uppe på berget. Oh, vilken sniperboy. Var det en på berget, sa du? Ja. Välkomna tillbaka till lite Fortnite på kanalen. Jag och Jumbo drog ett fett jäkla duo versus squad game igår. Guldfisk skulle vara med efter egentligen, men han var tvungen att springa iväg så vi hamnade själva. Helt sjukt är det. Kolla gärna hela vägen till slutet. Det är sjuka snipes, det är rocket launchers, det är traps, det händer allt. Enjoy. Jag har bara en pistol. Han har C4. Härligt. Stängde du dörren åt mig? Ja. Tack så mycket. Kista. Mer minis. Var är pappa? Pappa är här uppe. Ja. Kom upp till pappa. Kommer ni till mamma? Hon är blev jag mamma. Ja, det får du vara nu. Nej, inte dig, men det här. Jag vill inte vara mamma. Ska vi pusha här eller? Ja, det tycker jag. Nu åker vi. Duo i solo, eller? Duo i squad. Ja, precis. Duo i solo vore det. Ja. Vi bara går in med dubbelbygge med direkt. Japp. Inte vart som är. Nej, de är nog inte kvar här nere. En kommer vid staketet utanför. På baksidan eller? Ja. Aj. Det jobbiga är att jag inte har någon A här. Inte jag heller. Det gjorde ont! Ta minis om du kan. Ja, han är taggad med. En är knockad. Härligt. Han är kvar vid skyddet där precis. Och en kommer vid andra huset där. Ja. Tre knockade. Det är bara han Härligt. Kvar. Det är nog med mig. Det är bara han kvar. Han är uppe på oss va? Ja, ajajajajaj. Han är på mig typ. Bra Jumbo! Har vi rensat grita i nu? Precis i alla fall. Vi hoppas på det ja. Har du minis kvar eller? Nej. Har någon hej? Ja. Härligt. Jag ser ett medkit med. För jag har ingen hej. Nämligen. Och en AR behöver jag. Och byggt lite grann här. De är bakom vid den lilla tegelhyddan. Ja. En knockar. Ser inte vart de är. Vid tegelbyggnaden, precis bakom. Härlig! Sista skottet. Fuck vad låg jag. Jag har bandage. 4. Ja, jag har bandage med. Ja. Jag springer bort där de var. Vad ska du veta? Gör det. Så du den blåa hunting rifle förresten, sa han. Yes, jag har en egen. Ja. Är folk till vänster om dig? Vid stenen typ. Yes. Jag vet inte om han var själv. Jag såg en. Han är close vid mig nu. Asså, jag tror de var bakom stenen. Bakom huset. Han knockad. Ja, akta fler från samma håll. Jättetaggad. Ja,
Tackar. Härligt. Nice, vi ska inte jättelångt nu eller? Vet du, jag kollar om det kommer någon mer, tänkte jag. Ja, jag tänkte med det. Det borde ju varit fler som kom från samma håll, tänkte jag. Det är ju ingen mer som har dött i stormen, eller? Jo, oh, de är uppe i Salty. Ja, där ja. Och det är två lag där. Ett längre framme. Frågan är om vi ska vänta med att pusha då. Ja, det tycker jag nästan. Jag springer ner här bakom nu, för jag är rädd att de pushar oss vid sidan annars. Ja. Bygg upp på berget om du vill. Jag tänkte han skulle inte se oss där från kullen. Ja. Fortsätt upp. Ja, jag pinnar på lite till. Åh, åh nej. Det blev stopp istället. Åkte du ner? Ja. De är kvar där vi. Ser du? Nej, det gör jag inte. Och där var de. Vad skjuter jag mot? Precis under oss. Precis under oss? Typ, precis under oss. Ja, de knockade mig. Eller inte knockade. En knockan, sen var det en mer till vänster. Sen har de kvar i Salty också. En bygger sig upp under dig typ. Knockad. En är träffad med bolt i Salty. Nice. Och en till där uppe på berget. Oh, vilken sniper boy. Var det en på berget sa du? Ja, men han är knockad. Okej. Okay. Jag bara tänkte så jag vet vart du ska fixera på. Eller, det är då en. Det är fortfarande en där man har byggt upp. Ja. Han pikar mot mig. Hur kan han inte se mig? Eller kala inte någon annan? Han bygger upp fortfarande. Det är inte skott så jag kan skjuta sönder är det värsta. Men du har den nu va? Härligt! Bra Jumbo! Ja, men jag springa lite, 8 sekunder. Försök i alla fall! jag är lite frågande ifall han är själv där uppe. Jag har inte sett någon, jag bara sa att det byggdes. Han tittar på mig. Okej. Ja, de är mer än igen, är de. Ja. Vad tycker du om att? Jag vet inte. En kommer i mitten och en är längst upp till höger. Ja, jag är där som du byggde. Oh! Härligt. Men du, han dog direkt. Ja, han var själv. Han sprang bara fram och tillbaka. Okej. Okay. Vilken jävla snipe, bror. Upp i 10 kills än. Ja, 11. Ja, tänkte en. Härligt. Han är så rapp i sviken. Det jobbiga är att jag tror inte att vi kommer vara innanför. Nej, vi får se då. Åh, HSAD, HSAD. Nu måste den andra killen göra någonting. Ja, jag tänkte med det. Han bygger upp den. Du vet, de till höger om oss, de sitter still där uppe. Ta han. Men du, det var ju en träff! Alla de tre jag hoppade. Oh jävlar. Tror inte de fick ringen där inne nu. Klart som fasiken de fick. En är bakom tilten med.
Hur har du med skott i snipen? 85, så jag har jättemånga. Ja. Ligger ner för dig nu. Jag tror nästan de fightas lite inne i Trump, va? Ja. Sen var det någon som byggde upp till träbyggnaderna också faktiskt. Men det kanske var en i samma team. Ska vi dra oss inåt istället? Ja, jag tror vi ska sticka ner till vänster och gå stigen upp, eller? Ja, precis. Särskilt nu om de är i fight med, liksom. Ja. Är du med, eller? Ja, jag är med. Du stack rätt ner. Tack. Jag vet inte vad vi tänker riktigt här, bara. Nej, faktiskt inte jag heller. Du kan, varför blir sista cykeln i tilted? En knockad, nu drar vi. Härligt. Bygger upp, eller? Ja. En är här. Kommer vi bygga upp över? Ja, vi drar upp i, jag drar upp högst upp. Ja du, de sköt sönder rappen för mig! Ja, knockar. Har du den eller? Härligt. Det är en till inne i huset, någonstans. Ja. Det är traps, deras traps är inne med nu. Ja. Jag tycker inte vi ska stanna här. Inne i nästa hus här. Jag hoppar på dem. Nice, Jumbo. Han är själv där inne. Och det var trapp här inne. Oh! Jag fick alla tre där. Ja, du, den här trappen där. Ja, oh, där var den. Uff, vad nära att jag tog den. Ja, du, kolla mitt liv. Jag har bara noll. Du går. Ja, jag healar. Ja, du vill ha bandage? Nej, jag la till dig. Okej. Okay. Men det var ett drop som landade. Det är taggad av vår trap. Han var själv. Ja, snyggt. Du räddade mig. Akta trappen där inne. Ha? Den är precis till vänster om dig nu. Inne i taket. Okay. Där han kommer. Okay. Har du fortfarande bandage? Ja, nej. Jag droppade dem, men jag ser. Så jag kan ta. Här ligger två rocket launchers med. Minis! Viktigt. En. Jag hade ingen. Tre raketer har jag. Jag kan droppa, jag har 54. Den skalen där vill jag ha helst ha. Här är 54. Ta på skalen. De är över oss nu. Ska vi bygga uppåt? Upp här kanske. Ja, men fönstret. Jag har kommit upp. En är under. Ja, du är nere. Ja, det var en där uppe. Gör så. En är i trappen. Någon gick i en trapp. Japp. Han blir knockad, tror jag. En utanför, precis. Han är träffad. Nej, vad dåligt. Han är under dig. Han lyckades bygga, precis. Knockad. Bra. Ha jävlan bara. Så inte han kollar. Jag tänker in här och sen bygga oss in i... väggen. Om det är en trapp precis innanför, tror jag. Ja, okej. Okay. Har du bandage fortfarande? Ja. Ja. Jag har en sån här kumbayana. Ja, jag slussar ändå kolla. Jag kan inte se. Ja, det här inne trappen här. Ja, okej. Okay. Du, den tog mycket liv. Det är jobbigt att vi inte har high ground. Han hade en shield förresten. En stor. Fyra kvar. Värsta är att jag tror att de vet vart vi är. Jag är utanför nu. Jag tänker att jag håller mig här ute. Ja. Jag tror att de är uppe på Trump Tower alltså. Ja, det är de. Jag såg dem.
Åh, oh, det var en trapp! Nej, det var du som dog. Jag är ju innanför här, tror jag. Tror du det? Ja. Kommer, kommer. Var är trappen då, så jag inte springer in igen? Vid dörren. Ja, jag såg den, jag såg. De trappar för fullt. Det är jag. Vi måste sönder väggen för att ta oss ut härifrån. Vi kan ta oss uppåt. Ja, jag måste hinas. Men kan jag få hoppa upp på min egen ramp eller? Oh shit. Härligt. Jag bygger tak också. Jag hoppar ut nu. Jag tror de är låga. Fortsätt, fortsätt då. Ja, jag är väldigt låg. De har fokus på mig. Jag måste bygga. Jag övar dem. Härligt. Härligt! Boom! Härligt! Game, riktigt alltså. Härligt! 16 kills, bra Jås. Sjukt game alltså. Du hade 5, vi hade fan 21 kills tillsammans. Ja. Jag var jäkla tur på slutet att de fokuserade på mig. Jag bara byggde. Och sen samtidigt att du sköt och de sköt så hörde de inte att jag kom bakifrån. Så det var helt magiskt bra. Och ja, vilka snipes jag hade. Och vilket game alltså. Det var helt galet. Ja, det var riktigt bra spelat utav det. Woo! Ha det!